västkustbanan. 300 natursköna kilometer toppmodern järnväg rätt igenom landet. Från Lund i söder till Göteborg i norr. Och det går som tåget. Eller gör det det? Nej, för här mellan Helsingborg och Ängelholm är det fortfarande enkelspår på västkustbanan. Det innebär att tågen går mycket saktare här än vad de skulle kunna göra. Och att vägarna är fulla med bilar och tunga transporter som släpper ut en massa avgaser. Dessutom drabbas resenärerna oftare av förseningar och möjligheten att pendla till jobb och skola försämras. Från Ängelholm till Helsingborg så blir det oftast stopp. Hur påverkar detta dig i ditt resande? Om det är någonting viktigt som man ska, om man ska med färjan och man ska ner till Kastrup. Och då gäller det ju att man kommer in i tid här för anslutningar. Så att det är ju ofta så att jag tar ett tåg tidigare. En timme tidigare kanske. Och hade det varit dubbelspår så behöver man inte lägga in den tanken. Vi är många som åker flera gånger i veckan. Det är de som åker varje dag och pendlar. Och vi står ju. Vi har ju folk, man går på i Båstad om man har ståplats till Helsingborg. Vi behöver fler tåg. Alltså. Har du inte dubbelspår här så går du inte att sätta in fler tåg. Om flaskhalsarna på västkustbanan byggdes bort skulle tågen klara av att ta lika mycket gods som en motorväg med 16 filer. Restiden mellan Malmö och Göteborg skulle kortas ner till drygt 2 timmar. Tågen skulle kunna gå oftare och fler tåg skulle komma fram i tid. Västkustbanans flaskhalsar, precis som alla andra flaskhalsar, behöver öppnas så att man kan tillåta mer trafik gå på järnväg och att järnvägen blir mer attraktiv än vad den är idag. Om det finns sammanhängande stråk som är robusta och har hög kapacitet, då innebär det dels ökad pålitlighet, det vill säga att vi kan få ut vårt gods till kunderna. Sverige är ett väldigt exportberoende land. Men det betyder också att man kan möjliggöra den gröna omställning som man på ett politiskt plan vill åstadkomma. If you have bottlenecks in your infrastructure, certainly it will cause less growth and certainly also affect the possibility to create jobs. So we have to do away those bottlenecks, and whether it be in the railway sector or in the road sector. So if we can, and I think that we should do it systematically, do away those bottlenecks, then we will certainly fuel growth in our region and certainly also have a better connectivity. Hallandsåsen har redan fått dubbelspår och ytterligare 2 etapper, Ängelholm till Maria och Varberg-Hamra, ska bli klara till 2024. Kvar blir alltså 4,5 ynka kilometer mellan Maria station och Helsingborg central. Här alltså, 4,5 kilometer, ungefär lika långt som tvärs över Södermalm i Stockholm. Här händer mycket. Det finns så många människor som åker från Köpenhamn till Malmö och de tar tåget ända till Göteborg. Tycker man ska göra mer här? Ja, absolut. Det måste man. Det finns här så många människor och det behövs faktiskt. Mm. Det är ju för sent redan. Det skulle ju varit gjort igår. Alltså, men man måste ju göra det nu.